tanken på att min dotter skulle ligga med den där feta grisen får det att vända sig i magen. Bara några minuter före bröllopet hörde jag min svärson erkänna det för en vän. Då skrattade alla. Min dotter hade ingen aning om sin mans sanna karaktär. Jag tvingade fram ett lätt leende och började förbereda fällan som skulle lämna honom utan någonting. Om du tittar på den här videon, tryck på gilla-knappen, prenumerera på kanalen och berätta i kommentarerna varifrån du lyssnar på min hemberättelse. Den söndagsmorgonen började solen precis värma stentrappan till Sankt Franciscus kyrka i staden. Jag rättade till knuten på min slips, som var för snäv för min smak, och drog handen över min mörka kostym och försökte släta ut rynkorna som mina nerver hade märkt sedan gryningen. Gästerna anlände lite i taget och hälsade varandra med kramar, klappar på ryggen och gratulationer som jag tog emot med ett artigt leende. Det är äntligen dags, herr Robert. Din dotter ska gifta sig med en bra affärsman, sa en gammal vän till mig medan han kramade min axel hårt. Jag nickade utan att svara för mycket, för innerst inne lämnade den frasen, upprepad så många gånger under de senaste veckorna, alltid en konstig smak i munnen. På gården ekade fioler och trumpeter från ett litet orkester och gav liv åt tyngden. Luften luktade av nybryggt kaffe och söta bakverk pudrade med socker som församlingens kvinnor bjöd gästerna på. Skratten, samtalen och musiken blandades och skapade en festlig stämning. Jag kände dock en tyngd i bröstet som tvingade mig att ursäkta mig och gå mot kyrkans sidoskepp i jakt på frisk luft. Korridoren var belagd med stora stenplattor. Vinden förde med sig den söta doften av buganviljan som prydde väggarna och för ett ögonblick lät jag mig omslutas av den där välbekanta aromen som jag känt så många gånger på ränken. Jag vinkade till ett par grannar som korsade mina vägar och tittade på några barn som sprang mellan kolonnerna och lekte kurragömma i sina nya kostymer. Allt verkade normalt, som på vilket lantbröllop som helst. Men när jag närmade mig dörren till rummet där Ben, min blivande svärson, gjorde sig i ordning, förvandlades solet av röster till ett skandalöst skratt som bröt tystnaden i korridoren. Jag stannade, förvirrad. Trädyren var lite som en burk, och det var oundvikligt att höra vad som hände där inne. Först urskilde jag tydligt Bens röst, den rösten som hade visat sig vara vänlig inför mig så många gånger. Bara tanken på att ligga med den där feta grisen får min mage att vända sig. Tiden stod stilla. Jag kände mitt blod koka och mina ben stelna. En av hans vänner bröst ut i skratt och tillade med fräckhet, åtminstone får du ranken åt alla Mr. Roberts pengar. Det skålades. Jag hörde ljudet av glas som klirrade. Skrattet, släpandet av en stol. En annan av männen, med en hånfull ton, ropade, du måste väl dricka en hel flaska whisky för att uppträda ikväll. Mina händer darrade. Jag kom ännu närmare springan i dörren och hörde Bens röst igen, kall och beräknande. Självklart tolererade jag det för pengarna. Utan kästnöd grova skulle jag inte ens titta på henne. Skrattet ekade som piskor. Någon visslade till och med hånfullt. Jag kände att mitt hjärta släts ur. Varje ord var ett slag som träffade min värdighet som far. Jag tog ett steg tillbaka, och medan jag gjorde det stötte jag på en granne som gick genom korridoren. Hon tittade förvånat på mig och lade märke till mitt bleka ansikte. Är ni okej, herr Robert? Ni ser blek ut. Med en ansträngning som kostade mig mer än att bära säckar med majs i min ungdom lyckades jag svara. Ingenting, frun. Bara lite hetta. Jag fortsatte att gå med hastiga steg. Ekot av dessa fraser borrade sig fortfarande in i mina öron. Jag kunde inte låta någon annan märka vad jag hade hört, åtminstone inte än. Jag gick mot rummet där Emily gjorde sig i ordning. När jag kom in verkade scenen hämtad från ett vykort. Min dotter, klädd i vitt, satt framför spegeln, slöjan föll som ett vattenfall över hennes axlar. Hon låg nervöst medan makeupartisten gav henne de sista detaljerna, och Laura, hennes bästa vän, rättade till slöjan omsorgsfullt. 2 brudtärnor kom och gick, bärande färskt vatten och brickor med muffins för att lugna brudens nerver. Att se henne så där, så upphetsad, knöt mitt hjärta ännu mer. Bilden av den lilla flickan jag hade sett växa upp, nu förvandlad till en kvinna som skulle ta ett så viktigt steg, stod i skarp kontrast till orden jag just hade hört bakom dörren. Jag knackade mjukt, och när jag kom in vände sig alla förvånat om. Jag behöver prata med min dotter ensam, sa jag med bestämd röst. De tittade på varandra, tvekade i några sekunder, men gick till slut med på det.
En efter en lämnade då i rummet och lämnade bara Emily, Laura och mig. Jag stängde dörren långsamt, tog några steg framåt och satte mig framför min dotter. Jag lade märke till hur hennes händer nervöst lekte med blombuketten utan att ännu veta att min värld hade rasat samman några minuter tidigare. I det ögonblicket visste jag att min dotters lycka skulle krossas av det bittraste svek. Och jag, hennes far, stod inför mitt livs svåraste beslut, att tiga och låta henne fortsätta med en lögn eller berätta sanningen och på några sekunder förstöra den illusion hon drömt om sedan hon var barn. Berättelsen om den dagen jag hörde med mina egna öron hur de hånade min dotter, hade bara börjat. Och från det ögonblicket blev varje andetag en ansträngning för att skydda henne, även om hon inte visste det än. Jag satt framför min dotter och släpade en trästol som knarrade på det polerade golvet. Jag lade mina händer ovanpå hennes, fortfarande darrande av känslorna från bröllopet. Emily tittade på mig genom spegeln. Hennes ögon lyste av illusion, men också av nervositet. Slöjan föll mjukt över hennes axlar och den nyapplicerade sminkningen gav henne en prinsessas aura. Jag, å andra sidan, kunde knappt hålla hennes blick uppe eftersom jag visste vad jag skulle säga. Jag tog ett djupt andetag och letade efter det mjukaste sättet att börja. Dotter, sa jag med häströst, jag behöver att du lyssnar på mig lugnt. Ute i Bens rum hörde jag just något som krossade min själ. Emily höjde på ögonbrynen, fortfarande med det där nervösa leendet på läpparna. Vad hände, pappa? Frågade hon och lutade på huvudet. Jag svalde hårt. Det fanns inget sätt att söta det jag hade hört. Ben, din fästman, sa jag långsamt, som om varje ord vägde ton. Han skrattade med sina vänner. Jag hörde det tydligt. Han sa att han bara gifte sig med dig för pengarna, för ranken, och han kallade dig en fet gris. Tystnaden blev tung, knappt avbruten av gästernas avlägsna sol i atriumet. Emily tittade på mig i misstro, öppnade munnen och skrattade kort, nästan påtvingat. Pappa, det kan inte vara så, mumlade hon och klämde buketten hårdare. Du hörde fel. Ben säger alltid att jag är vacker. Alltid. Jag såg hur hennes läppar darrade och hur hennes ögon började bli våta. Nej, dotter, svarade jag bestämt. Jag hörde inte fel. Han upprepade det flera gånger. Hans vänner gjorde narr av dig, och han bekräftade det själv. Emily skakade på huvudet. Tårarna började rinna ner för hennes kinder och förstörde sminket lite i taget. Laura, som stod bakom henne och rättade slöjan, ingrep omedelbart. Mr. Robert, med all respekt, kanske någon hittar på saker. Jag sätter mycket Ben tar hand om henne. Han är alltid uppmärksam på Emily. Han behandlar henne med tillgivenhet. Jag vände mig om för att titta på henne. I hennes ansikte fanns en kall trygghet, för fast för att vara oskyldig. Hennes händer kramade Emilys axlar som om hon ville hålla henne kvar i den stolen. Laura, jag talar inte utifrån rykten. Jag hörde det med mina egna öron, insisterade jag och höjde rösten lite. Emily sniftade och täckte ansiktet med båda händerna. Buketten föll ner på hennes ben. Nej, stönade hon. Jag vill inte höra det. Det kan inte vara sant. Laura smekte hennes rygg med en beskyddande gest. Vän, låt inte detta förstöra din dag. Nerverna får en att inbilla sig saker. Din pappa är bara orolig, men vi får inte överdriva. Jag knöt nävarna i knäna och kämpade mot hjälplösheten. Emily, fortsatte jag mjukare. Jag skulle ge mitt liv för dig. Jag skulle inte ljuga för dig om något sådant här. Jag föredrar att du hatar mig för att jag berättar sanningen än att du lider av ett bedrägeri. Hon sänkte händerna och tittade rakt på mig. Hennes ögon, röda, var fulla av förvirring. Pappa, tror du verkligen att Ben inte älskar mig? Att allt är för pengar? Jag nickade omnörfullt. Ja, dotter. Det var vad jag hörde, och det gör mig mer ont än någon annan att behöva berätta det för dig. Laura tog ett steg framåt och gick nästan mellan Emily och mig. Mr. Robert, jag är ledsen, men jag tror att du låter dina fördomar tala för dig. Ben är en hårt arbetande man, en affärsman. Det är naturligt att han pratar om pengar, men det betyder inte att han inte älskar Emily. Jag lade märke till hur Laura sökte Emilys blick som om hon försökte så tvivel hos henne mot mig. I samma ögonblick knackade någon på dörren. En av brytärnorna stack in huvudet, syndade sig. Fort, det är dags.
Prästen väntar på dig. Klockornas ljud började genljuda starkt i kyrkan och markerade att ceremonin måste börja. Emily torkade sina tårar med handryggen, darrande. Lara tog en näsduk ur sin handväska, öppnade den och fixade med smidiga rörelser det suddiga sminket. Kom igen, vännen, sa hon till henne med låg röst. Förstör inte den här dagen. Tänk inte på fula saker. Emily tog ett djupt andetag, tog buketten igen och nickade. Jag stod stående, stum, och tittade på när min dotter reste sig upp. Och istället för att krama mig eller tro mig, klamrade hon sig fast vid deras arm som en livräddare. Pappa, snälla säg inget mer. Inte nu. Orden gick genom mig som en knop i veckan. Jag ville svara, men ögonblickets brådska gav mig inget utrymme. Emily gick först, följd av Laura, som gav mig en blick jag aldrig kommer att glömma, en blandning av utmaning och triumf. Jag gick bakom med tunga steg. I sidogången trängdes gästerna. Musiken från orkestern höll redan på att stämma instrumenten för mottagningen. Rösterna blandades i ett växande sol. Ögonblickets känslor omslöt alla. Vi anlände till huvudentren. Emily dök upp på tröskeln, strålande med ett påtvingat leende på läpparna. Ben väntade redan på henne, oklanderlig i sin kostym, med ett uttryck av förolämpande trygghet. Min dotter tog honom i armen. Folket började applådera och mumla. Vilken vacker brud. Vilken stolthet för Mr. Robert. Ja, mitt i allt detta kommentarer, och kände en knut i halsen. Jag gick till min plats på första raden, fortfarande lyssnande på ekot av den förbannade frasen som hade förstört mig minuter tidigare. Jag såg Emily gå mot altaret, klamrande sig fast vid mannen som hade förödmjukat henne utan att hon visste om det. Och medan gästen sa att jag borde vara stolt, var det enda jag kände outhärdlig smärta. Som om varje steg min dotter tog mot altaret förde henne lite längre bort från mig. Kyrkorgen började spela. Alla reste sig upp. Jag satt kvar en stund, andades djupt och försökte att inte kollapsa framför alla. Till slut reste jag mig långsamt upp med blicken fäst vid min dotter, medveten om att hon gick in i vargens gap. Och jag, hennes far, hade inte lyckats stoppa henne. Kyrklockorna ringde med kraft och fyllde varje hörn av det gamla templet. Gästerna sordog ut medan alla sökte sina platser på de polerade träbänkarna som sken under ljuset som filtrerades genom de färgade glasmålningarna. Solens strålar målade golvet med röda, gröna och blå fläckar som tycktes röra sig i takt med klockor. Jag tog plats på första raden bredvid ett par kusiner som hade rest utifrån för att följa med oss. En av dem lutade sig mot mig och viskade upphetsat: Mr. Robert, din dotter ser ut som en drottning. Jag nickade långsamt och tvingade mig själv att hålla tillbaka ilskan som kokade inom mig. Jag bet mig i tungan för att inte säga något. Hur skulle jag kunna förklara vad jag hade hört utan att förstöra ögonblicket då alla firade? Mitt ansikte var tvunget att känna stolthet, men mitt hjärta slet sönder. Den stora trädörren öppnades långsamt och där dök Emily upp, tagen av Bens arm. Musikerna, som fortfarande spelade utomhus, tystnade plötsligt åt. Ersattes av orgens högtidliga ljud. Ekot av dessa toner färdades genom mitt skeppet som en lång suck. Gästerna reste sig upp, vände på huvudet och utsatte beundrande utrop. Vad vackert, mumlade någon. Hon ser ut som en prinsessa, sa en annan röst. Jag tittade på henne med en kluven själ. Hennes leende var strålande och hennes ögon lyste som flickan som en gång gömde sig bakom mina ben på ranken. Men bakom det leendet fanns en blind oskuld, en felaktig kärlek som jag inte hade lyckats förhindra. Ben gick vid hennes sida med fasta steg, med bröstet höjt. Då och då rättade han till sin slips och kastade med brottsling. Tittar på några av sina vänner som satt nära gången. Han skissade till och med ett förvridet leende, nästan hånfullt som bara jag tycks lägga märke till. Prästen inledde ceremonin. Hans djupa röst gengörde i kyrkans höga tak. Kärorna svarade med mjuka sånger som blandades med solet av böner. Allt var perfekt till utseendet förutom den outhärdliga tyngden jag bar i bröstet. Mina händer grep tag i kanten av bänken med så stor kraft att mina knogar blev vita. Framför mig gick Emily steg för steg mot ett öde som jag visste var förgiftat. När löftena var inne hörde jag hur hennes röst darrade av känsla och upprepade orden som prästen anvisade för henne. Ben, å andra sidan,
reciterade fraserna med överdriven säkerhet, som någon som tolkar en roll som redan repeterats. Jag observerade honom med tyst hat, medan han tittade på min dotter med ögon som jag redan visste var falska. Nedan ytbytteringarna sjöng kärens ungdomar en söt sång som fick flera gäster att gråta. Jag, å andra sidan, kände bara en stick i magen. Laura, alltid nära, rättade till Emilies slöja i det ögonblicket och kastade med en snabb, gåtfull blick, som om hon visste något mer än hon visade. Den kvinnan inger inte förtroende hos mig, och ännu mindre i det ögonblicket. Det jag gör resonerade högt i kyrkans väggar. Folket bröst ut i applåder. Klockorna ringde igen, och prästen lyfte armarna för att välsigna föreningens stund. Jag sänkte huvudet, slät ögonen en stund och försökte att inte visa bitterheten som förtärde mig. När jag gick fylldes atriumet med konfetti och rosenblad som regnade över de nygifta. Bandet spelade igen, den här gången med festlig energi. Barn sprang bakom paret och kastade serpentiner. Kvinnor ropade, länge leve bruden och brudgummen. Och luften luktade krut från fyrverkerierna som dundrade i fjärran. Emily, strålande, vinkade med handen och tackade varje gratulation. Ben höjde champagneglaset som någon hade erbjudit honom och skålade med alla som om han vore sällskapets ägare. En karavan av bilar väntade vid ingången. Bruden och brudgummen hoppade in i en bil dekorerad med vita blommor och burkar som hängde från den bakre stödfångaren. Jag blev inbjuden att ta plats i en gammal lastbil med flera släktingar. Motorn dånade när vi avancerade mot ranken i utkanten av staden där banketten skulle firas. På vägen kommenterade mina släktingar entusiastiskt. Den där Ben har ett bra sinne för affärer, eller hur, sa en. Med honom kommer kästnut-groveranken att blomstra mer än någonsin, tillade en annan. Jag förblev tyst och tittade ut genom fönstret på fälten som sträckte sig tills de var försvunna ur sikte. Ingen kunde föreställa sig att det jag hade hört den morgonen förvandlade dessa lovord till knivar som genomborrade mig inuti. Vi anlände till ranken när solen började gå ner och färgade stenmurarna gyllene. Ingången var prydd med valv av lila blommor och gula ljus som hängde från träden. Stämningen var festlig, nästan som en marknad. I huvudträdgården sträckte sig runda bord täckta med vita dukar så långt ögat kunde nå. På varje bord fanns fat med rostbiff, potatismos täckt med fyllig sås och ångande grytor som gav av sig en oemotståndlig arom. Servitörer gick mellan gästerna och serverade glas champagne och drinkar. Bandet fortsatte att spela, livfullt med glada melodier som fick de yngsta att klappa. En grupp damer dansade till takten och lyfte på sina färgglada kjolar. Allt verkade som ett porträtt av lycka. Ben gick runt borden, hälsade, kramade och skrattade högt. En triumferande märktes hos honom, som om bröllopet inte var ett kärlekslöfte utan ett kontrakt undertecknat för hans egen skull. Alla tittade på honom med beundran, kallade honom sir och gratulerade honom till den stora familj han nu tillhörde. Emily satt vid huvudbordet omgiven av vänner som pratade med henne oavbrutet. Hon log, svarade med gester, men jag lyckades se hur hon i några ögonblick sänkte blicken, utmattad. Ingen annan verkade märka det. Jag stod i ett hörn med ett glas apelsinjuice i handen. Jag tittade tyst på med blicken fäst vid min dotter som om jag fruktade att hon när som helst skulle kunna gå sönder som glas. Jag bestämde mig för att gå fram för att prata med henne och fråga henne hur hon kände. Men precis när jag tog ett steg framåt dök Laura upp igen, alltid på lur. Hon lutade sig mot Emily, viskade något i hennes öra och tog henne omedelbart i armen. Låt henne njuta av det, herr Robert, för det är hennes dag, sa Laura till mig med ett artificiellt leende och ledde Emily mot ett annat bord. Jag stannade upp. Jag kände ilskan stiga upp i halsen, men jag tvingade mig själv att hålla tillbaka. Jag sänkte blicken, tog ett steg tillbaka och förblev orörlig. Resignerad inför att se hur min dotter leddes från ena sidan till den andra som en docka. Ljudet från banketten fortsatte runt omkring mig, klirret av glas, skrattet, de oändliga skålarna. För alla var det en oförglömlig fest. För mig var det början på en mardröm. Jag stannade där, avskild med mitt hjärta i bitar, medveten om att jag bevittnade det bittraste bröllopet i mitt liv. Bara några dagar gick efter bröllopet och allt ljud försvann plötsligt, där det tidigare fanns musik, skålar och gratulationer. Endast en obekväm tystnad kvarstod som tyngde i luften.
På ranken gjorde hästarna som vanligt. Arbetarna fortsatte med skörden, men jag märkte att samtalet upphörde när jag närmade mig. Något hade förändrats i atmosfären, och inte till det bättre. Den morgonen bestämde jag mig för att gå till marknaden i centrum, som jag gjorde varje gång. Det var min vana i åratal att köpa förnödenheter och kryddor till husköket. Jag hoppade in i min lastbil och körde till stadens centrum. Trafiken var upprörd. Folk sprang med sina väskor. Gatuförsäljare erbjöd sina varor och skrek. Allt verkade normalt tills jag korsade marknadens entré. Från första steget kände jag trapporna. Då var inte de vanliga. Det var inte hjärtliga hälsningar eller respektfulla gester. Det var långa trappor åtföljda av sol som inte gjorde någon ansträngning att gömma sig. Jag gick genom huvudgången mellan frukt- och grönsaksstånd. Doften av färsk koriander och rostat kött blandades med röken från grillarna. Men det som tyngde mest var viskningarna bakom mig. En kvinna som sålde grönsaker med sitt smutsfläckade förkläde pratade med grannen i nästa stånd i en ton som var tillräckligt hög för att jag skulle kunna höra. De säger att herr Robert hittade på saker om sin svärson av svartsjuka över att ha förlorat sin dotter. Den andra kvinnan skrattade torrt och svarade med så många krav som den gamle mannen har. Självklart skrämmer han bort frierna. Jag fortsatte att gå utan att stanna, men orden genomborrade mig som nålar. Jag stannade framför ett kryddstånd där ägaren, en äldre dam som känt mig i åratal, knappt hälsade på mig. Vanligtvis erbjöd hon mig prover eller frågade om skörden på ranken. Den här gången sänkte hon blicken och begränsade sig till att väga beställningen i tystnad. När jag sträckte fram handen med pengarna nuddade hennes fingrar knappt mina, som om hon var rädd för att komma för nära. Jag stoppade påsarna i min skolväska och vände mig om för att gå. Det var då jag hörde skrattet från en grupp ungdomar som var nära slaktaren. En av dem ropade sarkastiskt och imiterade en grov röst. Fet gris! Fett gris! Skrattet exploderade. Det var samma ord som jag hade hört från Bens mun för dagar sedan, nu förvandlades till offentligt hån. Jag kände skam bränna i ansiktet. Jag ber ihop tänderna, sänkte huvudet och kramade väskan hårt i handen. Jag sa ingenting. Jag fortsatte att gå med långa steg och väjde för folk tills jag kom ut på gatan. Stadsluften träffade mig ordentligt, men den svalnade inte min ilska. På vägen tillbaka passerade jag en gränd där en grupp barn spelade boll. Så fort de såg mig tappade de bollen och började springa runt mig och ropade i kör. Fett gris! Det är den feta grisen! Och de började skratta, flydde mellan skrattsalvorna. De visste inte vad de sa. De var bara barn som upprepade vad de hört i sina hem. Men varje stavelse tyngde mig som bly. Jag stod stilla en stund och såg dem röra sig iväg utan att säga ett ord. Stolthet hindrade mig från att visa smärta inför dem. När jag kom tillbaka till ranken såg landskapet likadant ut som alltid. Arbetarna var i full färd med att skörda den mogna frukten och lasta den i trälådor. Jag hälsade dem som alltid. De svarade artigt och böjde huvudet. Men jag lade märke till något annorlunda i deras ögon. Ett par unga män tittade snabbt bort, som om de inte ville mäta mig. Det var då Julia närmade sig, en gammal bonddräng som hade arbetat med mig i mer än 30 år. Med hatten i handen lutade han sig lite och viskade till mig med låg röst, nästan faderlig. Herr Robert, var inte uppmärksam. Staden pratar mycket. Jag tackade honom med en gest, men hans varning bekräftade bara vad jag redan hade anat. Folket hade börjat tro på Bens lögner. Den natten satt jag på verandan till huvudhuset och tittade mot horisonten. Himlen var klar, och i fjärran kunde man se stadens ljus blinka som en svärm eldflugor. Hundar skällde på någon grannrank och syskon som fyllde mörkret. Jag vilade armbågarna på knäna med huvudet mellan händerna. I mitt liv hade jag med torka, förlust av grödor, till och med min frus död. Men jag hade aldrig känt en så grym isolering som denna. Att veta att mitt eget samhälle, det som hade sett mig bruka jorden i årtionden, nu tittade på mig som en förbittrad och löjlig gammal man, var en svår smärta att svälja. Jag tände en cigarr och såg röken stiga och spiralera framför mig. Varje blås var ett meningslöst försök att driva ut skammen som tryckte mitt bröst. Nattvinden förde med sig doften av blommorna och dammet från vägarna, men inte ens den välbekanta doften lyckades lugna mig. Jag stannade där till sent på kvällen och lyssnade på stadens avstånd och mina egna tankars ensamhet,
och jag förstod att det som hade börjat som en förolämpning i en föraktlig mans mun nu hade blivit ett eko som spred sig genom hela staden. Ja, Robert, mannen som hade vitt sitt liv åt ranken och sin familj, började bli måltavla för hån. Nattens tystnad gjorde det klart för mig att det inte längre bara handlade om att skydda min dotter. Nu var jag också tvungen att återfå min heder innan de begravde den helt under skratt och rykten. Det var en varm eftermiddag, en av där luften tycks stå stilla över stadens gator. Jag kände fortfarande tyngden av ryktena som upprepades på marknaden, på torget, till och med i rankarbetarnas samtal. Jag bestämde mig, utan att tänka för mycket, för att besöka Emily i hennes nya hus i den historiska stadsdelen dit hon hade flyttat med ben efter bröllopet. Grannskapet var tyst, nästan elegant. Husen med gamla fasader med järnbalkonger och krämfärgade väggar tyckte sig på mig med likgiltighet. Träden blommade och deras lila kronblad föll ner på trottoaren som en matta. Mitt i lugnet lekte några barnboll på gatan, ropade och skrattade. En äldre dam satt på trottoaren, broderad av tålamod, och tittade upp bara för att hälsa på mig. Jag stannade framför dörren till Emilies hus. Jag tog ett djupt andetag och knackade mjukt. Några sekunder gick och dörren öppnades. Där stod min dotter med ett trött ansikte, markerade ringar under ögonen, men med det där påtvingade leendet som sårade mig mer än någon förolämpning. Pappa, vilken överraskning, sa hon och försökte låta glad. Jag kramade henne kort och gick in. Lukten där inne var en blandning av stark tobak, sprit och nytt papper. Vardagsrummet var i oordning. På mittbordet stod flera glas med vinrester, fulla askfat och papper utspridda överallt. I hörnet såg jag Ben sitta bakom ett improviserat skrivbord. Framför sig hade han en hög med mappar och dokument. En halvslukad cigarr låg i askfatet och lämnade ett rökmoln som fyllde rummet. Med den andra handen höll han en elegant penna. Vid sin sida skrev Emily under en ark efter ark utan att ens stanna upp för att läsa. Jag närmade mig långsamt. Jag kände ett slag i magen när jag såg hur min dotter, tillitsfull, gav sin namnteckning som om det inte vore någonting. Vad skriver du på, dotter? Frågade jag och lade en hand på ryggstödet på hennes stol. Ailey tittade upp bara för ett ögonblick och log trött. Pappa, det är mindre ingrepp för Bens sällskap. Inget att oroa sig för. Innan jag säger något mer lyfte Ben huvudet, låg som frös mitt blod och tillade med mjuk röst. Precis, herr Robert. Det är bara administrativa dokument. Inget viktigt. Jag rörde mig inte. Mina ögon svepte över den oordnade pappren, och mellan de fetstilta raderna kunde jag flera gånger urskilja frasen fullmakt. Jag läste också tydligt gestnet grova rank. Jag kände hur mina händer fryste till. Ben reste sig upp, tog en flaska tequila från skänken och hällde upp 3 glas. Han räckte mig ett med en vänlig gest. Ska du stanna över middagen, herr Robert? En drink före måltiden skulle göra dig gott. Jag skakade på huvudet och försökte behålla lugnet. Nej tack, jag gick bara förbi för att se hur du mådde. Jag måste tillbaka tidigt till ranken. Emily reste sig från stolen och gick till köket. Ljudet av tallrikar och glas hördes i fjärran. Jag utnyttjade dessa sekunder. Jag lutade mig över bordet. Med darrande händer öppnade jag diskret en av mapparna och låtsades rätta till mina glasögon, tog upp mobiltelefonen ur fickan. Jag tog snabba fotografier av varje ark. Min hjärtrytm som en trumma i mitt bröst. Jag läste fragment. Markinteckning, lånegarantier, överföring av rättigheter. Det räckte för att bekräfta det värsta. Emilies fotsteg ekade i hallen. Jag lade plötsligt undan telefonen, stängde mapparna och lät mig falla ner i en fåtölj och låtsades bläddra i en tidning som låg där. Ben, som tittade på mig från sin plats, tog ett blås av cigarren och andades ut röken lugnt, som om han njöt av en hemlighet som jag just upptäckte. Emily kom in med en bricka med smörgåsar och en bild på varmt kaffe. Hon ställde den på bordet med ett svagt leende. Pappa, prova några. De är fortfarande varma. Jag tog en. Knappt försökte en tugga. Osten smakade bittert. Tack, dotter, men jag måste gå. Jag har oavgjorda ärenden på ranken. Jag ljög och reste mig snabbt upp. Jag kramade henne hårt när jag sa adjö och andades in doften av hennes hår som om jag ville skriva ner den i mitt minne.
Hon återgäldade kramen utan att misstänka någonting. Ben närmade sig dörren för att öppna den för mig med det där halvleendet på läpparna. Ta hand om det på vägen, herr Robert. Jag tittade honom rakt i ögonen och letade efter något spår av mänsklighet. Jag fann bara arrogans och gick därifrån. Den friska luften på gatan träffade mig med kraft. Jag gick några meter och hörde återigen ropen från barnen som fortsatte spela boll. Omedveten om det helvete jag just hade upptäckt satte jag mig i min pickup och startade den. Halvvägs dit stod jag inte ut längre. Jag stannade vid ett kvarterskaffe med grönmålade metallbord och plaststolar. Jag beställde en svart kaffe och tog med darrande händer fram mobiltelefonen. Jag granskade bilderna ett efter ett. Allt fanns där. Absolut makt över kästnöt, grova rank, markintäckning, banklånegarantier. Min dotter hade skrivit under utan att läsa och överlämnat till den mannen nyckeln till allt som vår familj hade byggt upp i generationer. Jag stannade kvar och tittade på skärmen länge med en kopp kaffe som svalnade mellan fingrarna. Folk gick in och ut. Stadens liv och rörelse följde sin gång, men jag var förlamad. Världen verkade plötsligt vingla under mina fötter. I det ögonblicket förstod jag att det jag hade hört på bröllopsdagen inte bara var en flyktig förolämpning. Det var upptakten till något mycket mörkare. Ben föraktade inte bara min dotter, han använde henne som ett instrument för att beröva arvet hela vårt liv. Jag drack upp kaffet i en bitter stund. Gulp, reste mig upp och gick tillbaka till min pickup. Jag startade motorn och återvände till ranken. I backspegeln såg jag hur staden hade lämnats bakom. Och i mitt huvud fanns det bara en idé. Jag kunde inte sitta kvar med armarna i kors. Inte den här gången. Emilies signatur, stämplad gång på dessa papper, var en kedja som band oss till den mannens ede. Och jag visste att om jag inte agerade snart skulle kästnöt, grova rank sluta vara vårt hem och bli byte för en bedragare. Jag lovade mig själv den natten, medan jag körde under den upplysta himlen, att jag skulle avslöja Ben, även om det kostade mig livet. Nästa morgon kunde jag knappt sova. Ljudet från tupparna på ranken fick mig att sitta vid köksbordet med pappren fotograferade på min mobiltelefon och en kaffe som hade blivit kall. Mitt hjärta bultade hårt. Jag visste att jag var tvungen att agera snabbt. Jag förberedde en portfölj, lade undan de utskrivna fotona och körde mot staden där Victor väntade på mig, en gammal advokat som hade varit en vän till min familj i årtionden. Hans kontor låg i en gammal byggnad. Vit dark wooden valsande smäll av dust mixad vit printer ink. Till själves var kramad vit vån folders vit fadded labels that told of years of lawsuits and defenses. Victor received me standing with his white hair combed back and two glasses that always slid down his knees. Come in, Mr. Robert. Sit down. I took the photo set of the briefcase and handed them to him. We observed them carefully, one by one, proving more and more. This is serious, Mr. Robert. With these signatures, your son-in-law can sell to vår rank. Not only that, we can also motgasite, put it into debt, until leaving it in ruins. I rema ned mot hånless, as if someone had given me a bluff to the stomach. The silence became between the two of us. What can I do, Victor? I asked at last with a broken voice. He left the papers on the table and looked at me fixedly. We need more evidence. The photos are not enough. Are you would say that your doctor signed of her? On free will. Vi måste demonstrate that there is deception, manipulation, even betrayal. For that, we will need someone to investigate thoroughly. I know the right person, Isaac Fuentes, an ex-police officer. Serious man, blunt. I nodded in silence. I had nothing left to lose. The next day, I quoted him in a cave dentovn, one of two so old places with brick walls and wooden tablets scratched by time. The aroma of cinnamon and fresh baked bread filled the place. I was nervous, playing with the spoon of my coffee when Isaac appeared. He was a man of about 50 years, keen tan by the sun, grey moustache, and a look as sharp as the blade of a knife. He dressed simply with a vanlig återjacket. He brought a small notebook in his hand. He sat in front of me and went straight to the point. What do you want me to investigate, Mr. Robert? I told him everything. The insult he had at the wedding, the rumors of the town,
till dokuments Emily had signat. I passerade him till fotos I kept on min cellphone. Han lokade ett vita ut flinching, tog oss si på black koffe, and nuded. I will follow him. Det guide us not same clean. I promise to bring you something solid. Vi skick hands and had left just like that, leaving behind us strong smell of tobacco and leater. The following days were eternal. At terang, I three tau och kupp of checking to harvest, giving orders to the workers. But in every break, I checked the cell phone, waiting for news from Isak. Finale, one night I terang. I found him. Come to the hotel. I have proof for you. My heart accelerated. I drove tech the historic center where he was waiting for me in a discrete hotel with an old fakade. I went up some narrow stairs and found him in a small room with the curtains closed. On the table also took envelope in his open laptop. He handed me the envelope first. I opened it with trembling hands. Inside there were clear photographs. Ben holding hands with an elegant woman leaving a luxury restaurant in the city. Another photo of him hugging her by the waist, logging together as if they were a couple of olive team. Her name is Valeria Guzman, explained Isaac, executive of a major bank. Apparently, she is something more than a mistress. I passerade fotos van bivan, feeling to raise clothing me side. Then Isaac tuned the laptop toward me. Listen to this. He pressed play. Ben's voice came out clear, unmistakable. That Emily is easy to manipulate. Vid her signatures, den tira gestnet fortuna will be oers. Afterward, Valerias shrill lag filled the room. Putting up with a little pig is what it for some kveld. Then the sound of glasses clinking and more laughter. I frose. There got stuck in me lungs. Me hands were sweating. For a moment, I tog the grind was going to have open under me feet. Emily, me doctor, the woman who still slept hugging till luchin of a happy Marias, was being used and ridiculed into cruelest way. Isaac turned off the recording, poured black coffee into a styrofoam cup, and put it in my hand. Here is what you did, Mr. Robert. Evidence. Now, it depends on you what to do with it. I looked at him without being able to articulate a word. I only nodded, put the envelope and the file on a USB drive that he gave me. I left the hotel with big laughs. Tonight I ate my face, but it did not relieve me. I drove back toward the Higway and passing a taco stand. I stopped. I ordered one, had it in my hand, but my stomach closed up. The meat, the cilantro, the verklighetshistoria, everything smelled good, but it was impossible to swallow. I stayed sitting in the car with the food intact on the paperplate, looking at the photos on the cell phone again and again. Ben's face, smiling next to that woman, chased me like a demon. The words of the recording resonated without pause in my head. Little pig, fortuna, manipulata. I knevde att was only the beginning. What I had in my hands was not the end of the betrayal, but the proof that the war was just beginning, and I, at me 68 years, was going to have to fight it. I started again, left the food on the seat, and drove back to the rank. With the race and pain lit like coals in my chest. After listening to the recordings and seeing the photos that Isaac had shown me at the hotel, I could not sleep all night. The image of me daughter being deceived consumed me, and although I already had proof of Ben's adultery and his plan of disposition, so mating told me that a piece was still missing to have completed the puzzle. Isaac, as if he had read me toys, called me a couple of days later. His voice sounded grave, direct. Mr. Robert, there is someone else. Ben's brother-in-law, Arthur Ramirez. He lives on the old heath of the next town in a ship bar. I can better keep peace. I did not hesitate. I prepared me old blue Ford F150 truck, the same one I had used for years to take crops to the market, and left it on toward the Higway. The road stretched endlessly between cornfields and rows of crops that shone under the sun. The old radio barely managed to tune into country music, and Everson reminded me of the loneliness I was carrying. As I approached the town, the mountains began to draw long shadows,
and huset appearerade inte sides vid der fadet fakades. The town, vid ett stånd streets and kolonialhuses, received mi vita melancholic air. The smoke from footstalls ruis in evere koner. I asked a couple of times until finding the bar that Isaac had described to me. The building seemed forgotten by time, while steined with humidity, or now on sin half working, and a wooden door that creaked when peace had. Inside, the gloom was harried with cigarette smoke and the echo of a sound some playing on an old jukebox. I saw him in tobacco in a secluded corner. Atcher Ramirez, Ben's bruter, was hunched over the table with a bottle of shape beer in front and of wrinkled feet. His messeher and red eyes spoke of a sleepless night, and he approached its lovely, dragier of share, and sat in front of him. I Robert from Chestnut. Grove, Ben's father-in-law. Atcher raised his head. His cloudy eyes looked at me with contempt. Did you come to defend that wretch? Go away. I have nothing to talk about with you people. I slowly took the envelope I carried in my briefcase and put it on the table. He hesitated for an instant before opening it. His hands trembled as he passered photo after photo. Ben smiling, hugging Valeria Guzman as if they were a married couple. Atchers jag began to tense. Damn him, just like always. He spot vid race. I then took the cell phone and played the recording. Ben's voice resonated between the steined walls of the bar. That Emily is easy to manipulate. Vid her signatures, den tire chestnut fortune will be ours. A dense silence fell over the table. Atcher squeezed the beer bottle until his knuckles turned white, and suddenly he smashed it against the table, spilling foam. Several people tuned to see us. The bartender, accustomed to scene like that, kept clearing glasses as if nothing happened. Atcher looked at me with glassy eyes and began to speak, almost spitting over a word. That unhappy wretch ruined us. He convinced me father to invest in a business that never existed. He left him without a dime. Me old man, upon discovering it, collapsed from a heart attack. Me mother, since 10, is in bed, unable to move. And I continued leaving us if nothing happened. Lying, swindling, swearing that everything was for our good. I swallowed hard. Hearing that story was like confirming what I already said. Ben had not only deceived Emily, he led a whole life, leaving destruction in his path. Atcher, I need your testimony. It is not just for me. It is for me, doctor, for justice. He hesitated, lowered his gaze, took a long drink of the little that remained of the beer. The silence lengthened, broken barely by the squeaking of a chair and the murmur of other patrons. Finale, he looked up with contained tears. Okay, I will speak. That man deserves nothing. I raised me glass of beer and klinked kid I tevitis. The dribble of soen did luder än normal, like uppakt. Vi agreed to meet soon at Victor's office to prepare a formal statement. I got up to leva. Atcher remained in his corner, lighting a cigarette with hands still trembling. When I crossed the door, the night braced me face. The cobblestone streets shone under the yellow light of the street lamps, and the distant sound of some bells accompanied me as I walked toward the truck. I started thinking and of slowly through the town that was being left behind. In the rear view mirror, the lights of the bar seemed to blink like embers in the darkness. For the first time in weeks, I felt that I was not completely alone. I had found an ally, someone who had also been a victim of the same snake. As I advanced along the return road, between shadows of fields and sleeping lands, I had to certain that the battle against Ben was not only mine. Now we were two wounded men united by the same betrayal. And in that silence of the night, with the roar of the engine as the only company, I repeated to myself, justice sooner or later would arrive. The vex prior till the trial var an eternity. Every day that passed, will I watch the rank workers bend their backs under the sun or the neg bosch pass in front of me rank with looks between curious and suspicious, ignorant that the moment of truth was approaching. I had the evidence. I had Atcher's testimony. But still,
I felt an immense weight on my shoulders. In that room, not only would the future of my lands be decided, but also the honor of my daughter and my entire family. On that appointed day I woke up before dawn. I dressed in a freshly ironed white sheet, a dark suit that I kept for important occasions, and in the inside pocket I placered my rosary, the one that had belonged to my late wife. I drove to the city in silence, with my hands firm on the steering wheel of the truck and my heart beating against my chest. The counter cut des rues impossible vid its kolumns anstastet semed endless. From afar the crude gat herred kved already be seen. Neig bush, curious people, some rank workers, and even people who had ons repeated the cruelest rumors against me. Now everyone wanted to witness the fall or redemption of Mr. Robert. Upon entering, the murmur was deafening. The walls of the couch room were high bass, and the national sail hung in the background, watching everything with solemnity. I sat in the first row next to Victor, my lover. He praised the filets calmly, all tog I notice dem his fingers drömmer against the table. Even the most experienced kved feared attention. On the other side was Ben, dressed in a very expensive suit, probably paid for with my doctor's money. He smiled with that arrogance that characterisered him, throwing winks at 2% as I förvärret Apache and notet at trial. Beside him was Emilio Ramirez, his cousin. Restless, moving his lips and looking at everyone with suspicion. When he saw Emily enter, my heart shrank. She wore a simple black dress. Her eyes were swollen from crying so much. She walked slowly, accompanied by Laura, who whispered in her ear with a closeness that made me uncomfortable. My doctor avoided looking at me at first, but he did not take my eyes off her for a single second. The tolling of a bell announced the start. The ljudet struck with the gåva, imposing silence. Victor stood up with a sure step. His voice resonated clearly in the room while he presented each of the proofs. The photographs of the documents signed by Emily, the powers of attorney, the mortgages, the loans requested in the name of the rank. The attendants murmured louder and louder. Here is the evidence that Ben Ramirez manipulated his wife to sin reading, granting him absolute power over the family patrimony. The jude nodded, and Victor asked permission to play a recording. Ben's voice flooded the room. That Emily is easy to manipulata. Vid her signatures, den tira chestnut fortuna will be oers. Immediat elle, Valerias laugte resonated. Putting up with a little pig is what it for summa kveld. The murmur tuned into a wave of indignation. I had several women cover their mouths. Some kushe in a low voice. I saw Emily shrink in her seat with tears running down her face. Ben, red with fury, stood up suddenly. Lies. That is a montage. The jude hit the table. Silence. If you interrupt again, you will be expelled. Victor rev mig ned för en bit ut losing his composura. Den här kalled efter Ramirez. I saw him enter through the side door, transformed. The was no longer the defeated man of the bar, but someone who had decided to stand up against his brother. He wore a clean sheet, his hair combed back, and in his hands he held a small wooden cross. He stood in front of the jude and began to speak with a hoarse voice, but clear that man, me brother, destroyed me family. He convinced me father to invest in a fake business, left him in ruins, and killed him with a heart attack. Me mother, rev mig ned bedriden since 10. I saw him do it. I had him lia, and now I know I had us the same with this family. Den tira room rev mig ned silent. Some people sobbed. Others murmured. That one tells the truth. Poor family. Ben stood up again, trembling with rage, and pointed at her. You are envious. You always were. To Gorge held him by the arms to force him to sit down. The jude made a gesture to Emily. Everyone held their breath. My daughter stood up trembling with her hands pressed against her chest. Her broken voice filled the room. They deceived me. I trusted him, but I wanted divosha. The words rumbled like thunder. There was an instant of absolute silence,
and tenterum exploded in applause and exclamations. Terrangworkers VO had come to support me stood up. Some even hoted, justice, justice. I squeezed me rosary tightly. Me lips moved in a silent prayer ville felt me ejes vid tears. Emily, for the first time in a long time, turned her head toward me. Her gaze crossed vid mina, and with a triad of voice barely audible, she whispered, Dad. Det single dad och oss en octau ger me back the strength he had lost in so many months of pain. To judia struck to gavlons more. Legal deliberations will continue before a passing final sentence, but the courthouse had enough to consider the accusation serious. The audience rose amidst murmurs and discussions, everyone giving their opinion on what they had seen. Ben, allt has still tried to sustain his arrogant smile, carried not heeded to sway out on his forehead, nor to trembling in his hands. He left the room slowly, surrounded by us, pats on the back, hoods of support and curiosity. I vilket toward take seat with my heart beatingstrong. I knevet oss not over, but the scales of justice were already clearly tipping in our favor. That day, under the situation that shone on the esplanade of the courtes, I understood that the battle was reaching its climax. And although the final sentence was still missing for the first time in a long time, I felt that the truth was beginning to make its way. A week after the last hearing, the final sentence was set. That morning, I got up before the sun. I barely tried a little coffee. The knot in me through what did not let me swallow anything else. I put on the same dark suit I had used in all the hearings, as if it were a shield of armor, and kept me rosary in the inside pocket. When I arrived at the city, the county courtes was surrounded by people. The esplanade was packed. Curious naegbush, rank workers, law students, street vendors offering bottles of water, and even people he did not know, but VO had found it about the case through the press. The journalists had cameras installed on tripods, microphones raised, and approached me as soon as I set foot on the steps. I citered through that your son-in-law motgage to rank, Mr. Robert. What do you expect from the ruling? Do you think there will be jail for him? I did not respond. I lowered my gaze and kept walking with a firm step, crossing the crowd that opened to the sides. I felt the flashes of the cameras hitting me like lightning. Inside the room, the atmosphere was solemn but hurried with tension. The benches were full. I recognized several laborers from the rank, some with hats in their hands, sitting next to Florius VO murmured prayers. On the other side, the curious crowded, expecting a hoof. The young read, and everyone stood up. The echo of the gåva lagains to table rumbled on the walls. The reading of the sentence began. Every word seemed taken eternity till great schmiers. Ben Ramirez, 7 years in prison for fraud and forgery. A murmur entrog the room. I sa hver ben, VO until that instant meinte I ned a hot smile, tined pale suddenly. He hit the table with his hands, stood up abruptly, and halted with fury. This is an injustice. Everything is a lie. They want to destroy me. The Gutlich came forward immediately, held him by the arms, and placed the handcuffs on him. The image of that man VO had believed himself so untouchable, reduced and struggling, remained engraved in my memory. The Julia continued. Imperturbable. Amelio Ramirez, 3 years in prison for complicity. Alio, sitting next to Ben, broke into tears. He held his head with both hands, begging for mercy. Please, your honor, he did nothing. He was just following orders, but his pleas were lost between the pace of the fila. At that moment, he raised me eyes toward the back of the room. There was Valeria Guzman, the mistress. She wore dark glasses, an elegant dress, and crossed arms. As soon as the sentence was had, she stood up calmly and left the enclosure vitet looking at Ben even ons. In the hallway, I managed to hear her voice, cold or still. You're no use to me anymore. That phrase was like a tombstone falling on Ben's pride. I also saw Laura, Emily's friend. She remained sunk in a corner,
Tring togoen och tajsed, but te murmurs did not forgiva her. Traitor, accomplice, som pointed her vid der finger. She lowered her head and left in a hurry, heeding amon to crude, not daring to look back. Meanwhile, Emily was sitting next to me. Her hands were sweating, in tvättvinet vid mina. When she had to verdict, her body trembled. She leaned toward me with tears rolling down. Her hicks and whispered between sobs, Dad, forgive me for not having believed you. I hugged her, feeling all her pains below me folder. There was no reproach in me heart, only relief to have her with me again. The public, unable to contain themselves, burst into applause. Some workers from the rank stood up and shouted, Justice! Justice! The walls of the cottage's room blev vitet var. Vid vet ejes, squeezed the rosary between my fingers and murmured, Thank you, Lord. Thank you. Upon finishing the hearing, the room became a whirlwind. Journalisten, the curious commented, Gorgeous escorted Ben and Amelio toward the exit. Insults rained on them. TF traitor. Ben turned his head for an instant and our eyes crossed. His look was harried vid hata, as EFS believed her kalt takervänga. But in no longer feared. He had fallen, and everything he had built based on deceptions crumbled over him. On the planade, the flashes and microphones pounced on me and Emily. The questions multiplied. I did not stop to respond more than with a single phrase. The truth won. I said two words with firmness, holding me doctor by the arm and guiding her through the crowd until reaching the truck. She walked by my side, still fragile, but with her eyes set forward. When we moved away, I saw through the rearview mirror and Ben was put into a police vehicle, handcuffed, surrounded by hoods and busse. For the first time, I was not him vehologhed. I was the vault and that condemned him. Andy, although I knew that my doctor's pain would take time to heal, felt that day a chapter had closed. Justice had spoken. The truth had won. Just a 5 days passed after the sentence, but it seemed like years. The echo of the applause in the couchroom still resonated in my ears, mixed with Emily's tears and Ben's devastated look. However, what came next was what truly gave me peace. My doctor decided to return to the chestnut grove rank, or home, the place where everything began and where she had to be reborn. That morning, there was impregnated with the smell of wet earth. The sun began to rise over the fields, dying every reaper fruit golden. We walked together, Emily and I, between rows of trees loaded with fruit. The workers collected the harvest and placed it in wooden crates. Every so often, someone greeted us with respect. Good morning, Mr. Robert. Miss Emily, she responded with a SHI but sincere smile. She wore a simple white kit, blue jeans, and wore me old viderbrimmed hat on her head. That image filled me with pride, seeing her with a firm step, reading in her notebook and talking with the administrator about sales contracts to the local supermarket. For the first time in a long time, I saw her secure, strong mistress of herself. Ville she revie with numbers and gave instructions, even tipped the stables. I checkade the cattle with the farm hands, felt the word of the corral, observed the animals feeding in silence. When I returned, I found Emily logging with a group of workers who surrounded her. One of them, with a loud voice, said whatever he intuited. Miss Emily, now you are in Harja. Her words reached me like a bomb. Tusen and women who had duped me when rumors poisoned the town, now recognized in me doctor the heir of the rank, and in me the figure who never gave up. At noon, we sat on the porch of the mine house. The wooden table was served with steaming stave, crispy biscuits, and large pictures of iced tea. The wind blew softly, bringing the smell of the reaper fruit mixed with the humid in the song of the birds. Emily looked at me with firm eyes, different from two of the neighbor who had walked toward the altar vägsago. Dad, I'm not the same anymore. I lay ned not take trust blindly. Now I want to take care of what belongs to us. I lit a cigar, inhaled deeply,
and vi tar serena smila, put mi hand on her shoulder. Det is what I always wanted for you, doctor, that you kneven to defend you. Inte afternoon, vi tog av vågtrog till vårrang. Vi valked tuta. Garden of purple flowers, the one her mother had cared for vid sumugluva. Emily stopped in front of the place, placerade a small bucket of flowers on a framed photograph of her that still rested into my room. She remained in silence with her hands together, and I knävde in det gesture där åsas mycket pine oss hopp. Tonight fell lovely, with the city illuminated by a blanket of stars. I sat on the wooden balcony in the old rocking chair that had been me refuge so many times. On the table next to me rested the photo of me wife, some books yellowed by time, and a cup of hot coffee. Emily, on the other side of the table, browsed a contract with concentration, underlining some points with a pencil. The oil lamp illuminated her face, and for the first time I saw in her the determination of a woman who had suffered, but had not broken. The silence was broken by the crickets and the distant singing of the workers who had stayed to watch the harvest. Emily looked up and gave me a calm smile. Thank you, Dad, for not giving up. I raised my coffee cup, held it for a 5 seconds, and looking her into eyes, responded with a firm voice. The sweetest revenge was not seeing him in person, but seeing you free and standing, me doctor. We stayed like that, sharing that instant. Me in me rocking chair, her with her paupers, and the rank illuminated into the distance with the voice of the workers singing old country songs. It was the sound of a new beginning. In that moment, I understood that all the pain, the humiliation, and the struggle had a purpose. To give me daughter back her freedom and give our family back its dignity. And ville the stars shone above us, I knävde the chestnut grove rank, our home, us back into right hands. I have laid ned in me on flesh that blind trust can destroy us. But also that our father's love never give us up. Today you look at me doctor free, standing and stronger than ever. And I know that all the pain was what it is. The lesson I take with me is clear. Never let anyone trample on your dignity or that of yours. The truth always finds its way, however late. Thank you for accompanying me to the end of this story. May God bless you and your families, and may you never lack the strength to defend what you love. A big hug from the